ett av dina områden handlar om oss som jobbar i kyrkan. Varför då? Därför att väl rustade medarbetare skapar förutsättning för ett gott församlingsarbete. Om man känner sig liksom väl skickad för sin uppgift som medarbetare i kyrkan. Om man känner att man tas i bruk av den församling där man arbetar utifrån kompetens och talang och förmåga, då händer grejer. Det är där vi behöver börja. Det är en förutsättning för allt annat. Vad innebär det att rusta medarbetarna helt konkret? Jag tänker på tre saker. Det första är fortbildning. Varje medarbetare måste känna att jag får den fortbildning jag behöver för att kunna utföra min arbetsuppgift. Inte bara vissa medarbetare, utan alla. Jag tror att vi än tydligare än idag behöver bygga team där verkligen allas kompetenser tas på lika stort allvar. Det andra handlar om möjligheten till påverkan. Alla medarbetare behöver känna att de är delaktiga och att det de säger gör skillnad. Delaktighetstemat är ett av de viktigaste i vår kyrka. Och det tredje handlar om, och detta pratar många om, det behöver finnas tid för de långsamma, reflekterande framtidssamtalen. Det verkar finnas för lite tid till att gå på djupet med vilken morgondagens kyrka är. Alltså den morgondagens kyrka som jag längtar efter. Så de tre områdena tror jag är särskilt viktiga.